allihopa, nu sitter jag här igen. Det här är min lilla syster Vera, hon är 5 år och ska vara med i den här videon. Och vi ska öppna slime från Wish. Och jag hoppas att ni gillar det. Så vi bara kör igång nu. Hur länge har ni väntat på slimet? 4 månader. Vera, det är bara lite fakta här nu. Ett tips om man filmar med mobil, kolla alltid in i kameran. Så kolla in där. Det är bra. Ja, nu öppnar vi då. 1, 2, 3. Oh my gosh, vad kul. Det är 2 stycken. 2 gula. 2 stycken gula ska öppna på sen. Ja, vi kan se. Så här. Om vi har test, om de är likadana så kan vi lägga undan den. Då får jag... Åh gud, det känns som butter slime. Okej, nu är det här det knixiga att man måste få upp det. Men man kan ju klippa ut. Oj, det var verkligen kladdigt. Får jag känna? Uh! Jo! Alltså det kändes... Visa. Får jag? Åh gud. Åh gud, vad slimigt. Wow. Det är typ 100-tals slime. Som ligger typ i den 100 år. Nej, ja. Gud, det var... Åh gud, vad skönt. Okej, vi ska köra 4 olika test. Som ska vara... första testet är att vi ska poka. Och sen ska vi se om det... Jag vet inte vad allting heter, men jag har sett att... Vill ha lite mer kanske? Ja. Se om de är lika bra båda två. Så vi kan testa om det kommer lite närmare på min hemma, pappa. Är det där att poka? Nu pokar vi. Det pokar inte alls bra. Varför inte? Nej, det ska låta... Jaha. Men om ni pokar kan jag göra så. Okej. Ja. Jättebra. Ja, men... Och sen ska vi se... stretchy. Ja. Men väldigt. Jag vet inte, alltså alla amerikanska och svenska youtubers kan ju så här fumma, eller vad det heter, när man gör en rullboll. Men jag det håller den känns lite så kan vi sätta ihop Men dem. det känns typ som bananslime. Okej, ska vi... De är Det lite luktar... gul. Vänta, den luktar inget. Typ. Så, vi testar. Jag kan inte sånt. Ja, men den funkade. Det var jätteskön. Alltså, Kille, kan jag få... kolla. Wow, den luktar som... Den luktar. Den är skitbra. Men det känns som att man har svettiga händer. Hallå, Vad är det det? är mitt Nej, men att det låter. Man blir så blöt. Linda, då får jag... Ja. Och se om den kan göra bubbla. Nej, den kunde inte ens. Ja, Vera, du öppnar den då. Kan jag få en sax så jag kan klippa upp det? Nej, inte. Om vi... Ja, du kan prata lite. Hallå, vi måste få ut slimen fast det kommer gå bra. Vänta lite bara. Så. Ja, oj. Poke. Poke. Jag älskar den här stretchiga slimen. Oj, den gick inte. Var det så bra som ni trodde? Ja, alltså, eller det stod att det skulle vara fluffy slime. Och fluffy slime pokar ju. Det här var mer butter. Alltså inte butter, men det var lite mer... Alltså, det var inte fluffy slime. Jag vet inte hur jag ska beskriva det. Det var fluffy slime fast inte... Det var Men det fluff. var faktiskt skitfint. Men det är faktiskt fluffy slime. Ja, alltså det är... Fast det är som fluffy slime, men man klepnar inte så man drar upp långsamt.